5, 4, 3, 2, 1.
Go.
Come on.
Fii tribunii o vrei! Avem o fără! Thank you.
Bosco. Proskot! Lugna ner. Följ bollen. Släpp in.
Du måste våga. Du står bara och dribblar. Du måste förbi. Sträck förbi. En gång till. Jesper, kom upp. Och sen tillbaka. Och sen bort. Och så kör vi. Thank you.
Nej. Eller vad? Ja, nej. Fem fan. Du sa ju alla fem fan. Du sa fem. Det stämmer inte. Jag fick alla mina fjärd. Jag har bara den. Sista två minuter, vi byter. Thank you.
området. Ja, du ska få ta kolla. Nej, jo, för du är sen. Du är inte sen. Jo, svar på det. Nej, men Erik ska behöva det. Så lägger vi upp det. En gång till. Gå så här, vänta. Nu, gå ner.